Jag har jobbat med mat hela mitt liv i princip. Jag har jobbat på väldigt många ställen med olika typer av inriktning. Det är det som har fått mig liksom att samla ihop någon form av bas. Så jag är ganska säker på mig själv och jag är rätt säker på vad jag håller på med. Min kockhistoria är ganska lång. Så jag har varit i totalt 9 semifinaler. 2 finaler. Det är min styrka tror jag. Jag lagar mat som jag själv tycker är god och då är det mycket roligare att laga mat också. Min svaghet ligger väl så för det att man blir lite äldre och man tål stress mindre, för så är det. Råkar ut för det, då kan allting hända, det är negativt. Så att jag måste hålla liksom en jämn nivå och inte stressa upp mig själv. Lugnt och fint. Jag hoppas att just min erfarenhet och mitt stora hjärta till maten är det vinnande konceptet. Det är så, jag älskar mat, det finns inget roligare. Eftersom jag har följt tävlingen så jäkla länge och varit med i tävlingen så länge, det känns som att det finns i mitt DNA faktiskt. Så skulle jag bara vilja ha det här diplomet på väggen. Check!